Jag har en stark övertygelse om att människor både kan och vill ta ansvar. Både för sig själva men också för andra. Jag ser människor som kapabla. Och därmed ser jag också människor som kan bidra till samhällets utveckling. Och därför har det varit naturligt för oss i Sala kommun att också använda asyltiden på ett effektivt sätt. Det här kort här, det blev taget i riksdagen. Och jag tror att vi alla var lite stolta över att det var ganska många politiker rent faktiskt som har gett sig tid till att komma och lyssna till oss och för Sala vad det är vi har gjort. Därför att vi tycker att vi har gjort något som vi kan vara stolta av. Inledningen till det här och att vi vill agera på en gång, det är egentligen erfarenheterna från den stora skogsbranden. Vi var inför asylboendet lite oroliga att vi skulle få social oro, konflikter, 150 nya invånare mitt i stan som inte kommer härifrån. Och från skogsbranden så hade vi ändå lärt oss att för att hantera en kris måste man agera i tid, man måste vara snabb. Så att när beskedet kom om att öppna asylboendet, då hade vi redan idén på att anlita Lars att jobba med att motverka social oro och konflikter. Och med Lars sätt att jobba och med hans människosyn så handlar det om att utgå från att alla människor kan och vill ta ansvar. Och även de asylsökande som kommer hit, och att börja jobba med dem på en gång. Att inte låta dem passiviseras först. Utan att ta tillvara deras kraft och energi från första dagen. Väldigt mycket tror jag. Framförallt för individerna. Vi kände det att när vi öppnade asylboendet att det var viktigt att vi utgick från hur deras vardag kommer se ut. Och många väntade ju på sitt uppehållstillstånd. Och det var en väldigt passiv väntan. Då hade vi prognos på 2 år. Då sa vi det, vad kan man göra under den här tiden? Och vi ville så fort som möjligt engagera civilsamhället och få ut dem i föreningslivet. Och vi tyckte att det här var extremt viktigt att komma igång tidigt. Också se, vad har de för intressen? Vad bär de med sig för kunskaper och vad vill de göra i Sverige? Jag märker ju en jättestor skillnad i hur förberedd man är att gå in på den svenska arbetsmarknaden. Har man tänkt på vilka jobb man ska ta? Har man tänkt på vilka yrken man vill utveckla sig mot? Finns det möjlighet att bo kvar här eller måste man flytta på sig utifrån sin kompetens? Vad vill jag? Vad kan jag? Vad gör jag? En helt annat driv med dem som man i projektet jobbar med tidigt under asyltiden i förhållande till dem som satt relativt upplevs ha suttit relativt oaktiverade under tiden som jobbet med att ta reda på om man ska få uppehållstillstånd eller inte har gjorts. Det har betytt en hel del tror jag. Och det vi har märkt det på, det är ju på de beröringspunkter vi har från räddningstjänstens sida framför allt. Ett tydligt exempel det är ju att vi har haft väldigt få automatiska falsklarm. Och också när vi har haft falsklarm, för det blir det när man bor många på ett ställe och har en verksamhet dygnet runt, så har vi haft en motpart att framföra våra synpunkter eller rådgivningar om hur man ska göra för att inte få fler larm. Och det har vi märkt att det har hörsammats och fungerat. Så att sammantaget har det blivit väldigt få larm och vi har haft en fungerande verksamhet utan störningar. Vi kan ju se en stor skillnad när vi är ute på boendena. Dels hur vi blir bemötta av de som har bott på asylboendena. Och framförallt när det har skett en händelse, om det har varit en ordningsstörning, ett bråk eller någonting liknande. Här på boendet i Sala så har man ju ofta tagit ansvar. Man har hjälpt polisen som har varit ute på plats. Det kan ha hjälpt med att tolka och översätta. Men också lugna ner de boende som har bråkat. Man har också ofta vänt sig till polisen när det varit problem. Vilket också är ett annat stort problem, att man försöker lösa konflikter själva. Men man har också tidigt insett att här så vänder man sig till polisen för att lösa problem. Så att vi har fått en möjlighet att göra det.
Jag har en stark övertygelse om att människor både kan och vill ta ansvar. Både för sig själva men också för andra. Jag ser människor som kapabla. Och därmed ser jag också människor som kan bidra till samhällets utveckling. Och därför har det varit naturligt för oss i Sala kommun att också använda asyltiden på ett effektivt sätt. Därför att oavsett om personerna har möjlighet att stanna i vår kommun eller inte, så ska de bära med sig någonting som är värdefullt för deras framtid. Dessutom är det ju helt samhällsekonomiskt vansinne, skulle jag vilja säga, att inte ta vara på den här tiden när människor är motiverade, när människor verkligen vill lära sig, vill skaffa sig kunskap och information. Så därför har alla allting att vinna på att man också tar vara på den här första tiden i Sverige. Det är otroligt motiverade människor vi fick. Och överallt så hände detsamma. Vi satte dessa motiverade människor i total passivitet. Om ni tittar runt i deras erfarenhet och tänker på de mest aktiva ni har, vad är det värsta ni kan göra hos dessa aktiva människor? Det är att inte ge dem tillstånd till att göra något. En semester, det går. Men om det plötsligt blir tillstånd, det går inte. Eller hur? The first day we came here as refugees to Sala, it started when the commune assigned Mr. Lars to work with the what to call it, the refugees in Sala. So then he told us about the idea. Let's just arrange a board, so every member represents some people, and then those people should elect this member, and then those members will solve the problem inside the hotel. So all the internal problems that we can solve, we contributed to solve it. But about the internal problem, Mr. Lars and Mr. Engemard helped us. And also I can't forget, that the manager in the hotel helped us a lot also, Niklas. Yes. So what we had done, that from the beginning, if we feel or if we see any conflict, we solve it internally, so no need to report for any authority like police or migration. We keep it internally, we solve it like a family, one family. Even we have different cultures, we have different nationalities. We talk about like people from Eritrea, Syria, Iraq, Afghanistan, Iran, other countries. That's a lot. That's a lot to solve like a problem among those people. It's not really easy to what we call it, to manage this. The first we did was just we select representatives, and then these representatives try to identify the need and interest of each individual at the camp center. Then we were very active in the language practices, Swedish language practices. We were very active in just gathering and then discussing about the Swedish society or tradition and culture. And we were trying to find also later practical places for those people at the camp center. So this way I can say that we were very active. Yes. Saken som kan hjälpa mig, det är språket, och då försökte jag använda hela Sala, alltså staden som bodde jag i början, och lärde jag mig språket. Jag pratade engelska ett tag i början. Sen blandade jag ihop med svenskan. Alltså engelska och svenska, båda. Men efter 7 månader kunde jag prata bra svenska. Och jag har praktiserat som lärarassistent i 3 månader här i Sala i Ekebyskolan. Hej! Hej Johan!
Och nu jobbar jag som studiehandledare i Heby. Och det är jag glad för. You know, in Sweden, if you want to work in any profession, you need like what we call it intyg in Swedish. So this thing, like it was a big stone in front of us, you know. So we could convince some work givers, you know, to accept those people like for a period. Then they decide, and that's what happened. And some people get jobs, you know. Yes. Kan man få en matchning mellan de här asylsökande och det lokala näringslivet i Sala? Företag eller institutioner eller kommunens olika organisationer. Skulle man kunna hitta praktikplatser eller arbete där man kan matcha kompetens och annat? Och då började vi med att titta på att vi kanske kan få företag att ta hand om några av de här. Va? Så hjälpa dem med språket och hjälpa till lite så. Så jag gick ut till företagen och ringde till dem och frågade, skulle ni vilja hjälpa till med det? Och vi fick i princip nej ifrån alla. Och då vände vi på alltihopa och sa istället att vi tillsammans med Ali, en av mina kollegor här då, som har jobbat med mig mycket, så gjorde vi en kompetensinventering alltså. Där vi tittar på utbildning, tidigare arbetslivserfarenhet, vad de har jobbat med, vad de kunde, vad de ville med sitt liv. Och personliga intervjuer också med varför de kom till Sverige och så här va. Och så med det som bas istället så gick vi ut till företagen igen då. Att nu har vi en bilmekaniker här, nu har vi en bagare här, nu har vi en målare här, nu har vi en snickare eller en plattsättare eller vad det nu är för någonting. Till företagen, eller en bonde. Och helt plötsligt så sa de så lyckades vi hitta platser för dem att jobba. Så genom att se de här människorna, inte som ett problem, utan som en resurs. Och med deras kompetens så kunde de helt plötsligt kliva in i Sala och få alltså att tillföra Sala kommun någonting som var värdefullt både för dem och för kommunen. Vi har byggt upp ett varumärke som heter Gröna Haga Kött, en ekonomisk förening. Alltså, idag vi säljer till privatpersoner och runt 30 restauranger här i Uppsala, Stockholm, Västeråsområdet. Eller Mälardalen kan vi säga. Då. Ja. Alltså, jag har bedrivit ganska så traditionellt jordbruk med köttproduktion, lite växtodling, vallodling, skog och så. Och då kom de här två flyktingarna. Den ena från träden, en från Afghanistan. Javid han var ju från Afghanistan, yngre kille på 18 år. Och han var ju en kille som hade det i händerna, det upptäckte jag ganska snart. Det bara lyste i ögonen så fort jag plockade fram en verktygslåda eller någonting sånt där. Och han reparerade väl och kollade över alla släpvagnsbelysningar och sånt på hela gården tror jag. Och på traktorer och sånt där. Det är liksom... Och han hjälpte mig att byta en axel på en plog och såna här saker. Det tyckte han var jätteintressant alltså. Så. Men Emanuel, han var mera för jobba, liksom, vad ska man säga, för hand så att säga. Och sen hade han ett fantastiskt djuröga. Det syntes att han kunde djur. Ja, det upptäckte jag väldigt fort. Emanuel som var här ute bland annat, och två ute men Emanuel var en av dem. Han kunde ju inte prata annat än i eritreansk. Och då tror jag så vill vi ofta tänka, ja men då kan han ju inte, alltså det går ju inte, han måste ju lära sig svenska. Men faktum är ju att även om det inte var enkelt så gick det ju. Ja, det gjorde det. För att alltså lite engelska kunde han förstå ett och annat ord va. Men sen alltså kunde man visa alltså med händer, alltså kroppsspråk, teckenspråk och allt sånt va. Alltså jag lärde ju honom att köra traktor till exempel va. Han använde röjsåg och såna här saker va. Så att nej men det var inga som helst problem. För det här var det jag tänkte när jag blev tillfrågad om det här. Om jag ska sitta i samma situation där och bo på ett hotell hela tiden och vara helt passiv. Jag skulle klättra på väggarna snart. Och då tänkte jag så här, alltså, vad kan jag göra? Och det är den här tanken då att ingen kan göra allting, men alla kan göra någonting. Och det här tänkte jag, det här är mitt någonting. Alltså. Det alltså, jag vet inte vad jag ska säga, det är ju bara en liten droppe i havet, va? Men det var vad jag kunde göra. Va? För samtidigt ska jag veta att under den här tiden så hade jag en fru som var svårt sjuk.
Så, och det underlättade ju inte det hela. Men jag skulle gärna göra om det igen om jag fick möjlighet.